DNA-resultat för Lisa Ankarman är redo. Se DNA-resultat. Jag har länge velat göra sådana här DNA-test, ni vet, där man skickar iväg, man får så här hem en pincett, en tops, och så skickar man iväg sitt DNA till någonstans i USA, gjorde jag i alla fall, för jag har gjort det, och så får man tillbaka liksom så här procent vart man är ifrån. Jag har alltid tänkt att jag liksom är från Skandinavien. Jag minns när jag gick i skolan, när folk så här: jag är halv kurd som min kompis Emily är, eller så här: jag är fjärdedel från Tyskland. Och då tyckte de bara så här: ah, vad är jag? Och då gick jag hem och frågade, och pappa bara: men du är åttondels norsk. Så det har liksom varit det som jag har skrytit med hela mitt liv, när folk bara såhär: vad är du från? Jag bara: jag är åttondels norsk. Men det är det enda jag har vetat, och jag vet inte ens om det stämmer, för det har bara liksom sagts i min släkt. Och vad är ens åttondel? Jag vet inte ens hur många procent det är knappt. Det här är inget samarbete, jag har skickat efter det här själv för att jag är intresserad, och jag tänker att det är roligt för er att se också. Och jag ska reagera på det nu helt enkelt när jag får reda på det här. Jag minns inte riktigt vad det hette. Vad kan det ha hetat? My Heritage DNA. Jag har också länkat det här under om det är någonting som ni vill göra. Jag såg också Antis video, hon gjorde något liknande, jag vet inte med vilket företag, men hon var jätteskeptisk och bara så här: det här kan inte stämma. Och jag kan säga att jag är inte skeptisk, jag tror verkligen på det här. Det känns som att jättemånga har gjort det, och det enda som känns lite konstigt är att det skulle vara i vårt DNA, landsgränser. Men jag antar att vi har olika DNA beroende på vart i världen vi är ifrån, och sen så kan man räkna ut vart gränserna ligger helt enkelt. Nu ska vi testa. DNA-resultat för Lisa Ankarman är redo. Se DNA-resultat. Spännande. Redo att utforska din etnicitet. Börja. Bara, ändå. 8,9% baltiska. 4,4% finländska. Eller ska fiolen. 2% irländska, skotska och valesiska. Vilken musik. Nu ska vi se här. Okej, jag är i alla fall 100% från Europa, det kunde man ju nästan gissa. Nord- och Västeuropa 91,1%. Och vi kan inte se här om jag är åttondels norsk, vilket jag gick omkring och skröt om när jag var liten. Eftersom att det verkar som att allting bara är skandinavisk, 84,7%. Så, I guess we'll never know. Vilken engelska! I guess we'll never know. 4,4% finländska, det har jag faktiskt aldrig hört, att jag har finsk släkt. Tänkte att vi ska... jag ska gå in nu och testa lite meningar på finska. Jag har ju faktiskt en hel del följare från Finland, och jag tycker det är superkul. Och jag förstått så förstår många av er svenska. Jag förstår tyvärr inte finska. Som sagt, jag har inte haft någon aning om att jag har lite av er i mig, vilket är superkul nu. När jag var i Finland med L'Oreal sist, så var det flera finska följare som kom till mitt hotell och ville hälsa och kramas och greja. Och det, alltså jag blir lite såhär, det är såklart att det är extra speciellt när det är utanför Sverige, för det är lite, det är stort liksom. Jag är glad att ni finns. Okej, vad skulle jag kunna säga? Jag säger... jag skulle vilja beställa ett stort glas ripasso. Ripasso är rödvin som jag älskar. Okej. Haluan tilata suren lasin ripassoa. Vad tror ni? Alltså, gud. Eller... när jag är på klubben så brukar jag spana killar åt min kompis Pauline. Så här ska jag säga: kolla Polly, vilken snygg kille. Tutustu Polly. Jag älskar att Polly blev ett annat ord. Det kanske Polly, det kanske betyder häst då typ. Tutustu Polly mitte mukava kaveri. Kan inte ni, om det någon finns någon kollar, skriva om jag säger det här bra. Jag vill ha komplimanger. Okej, sista. Okej, när jag går på stan i Finland, då vill jag fråga: var finns det en second hand shop? Och då säger man: missä on toisen käden kauppa. Men jag skulle egentligen vilja göra det här utan att läsa. Jag har otroligt dåligt självförtroende i mitt minne, men nu jävlar. Missä on toisen
käden misse on toisen käden misse on toisen misse on toisen käden kappa misse misse on toisen käden kappa. Okej, jag kan inte utan till. Skitsamma. Nu går vi vidare. Irländska 2%. Hur låter det då? Vad var det nu? Det är nog såhär I would never do that. Never. I want to design a bikini for your brand. Och 8,9%, alltså nära liksom 10% ändå. Baltiska, och då är det Tallinn. Nej, det är städer. Jag kommer ihåg från i skolan när man skulle lära sig huvudstäder, då var det Tallinn, Riga, Vilnius, och det är ju Lettland, Litauen, ja vad det nu är, det står på engelska här så jag kan inte, men jag kan huvudstäderna. Men undrar vilken av dem jag är ifrån då? Jag tar upp några litauiska då, heter det så? Litauiska. Jag är inget fan av hundar, så jag tänkte att jag skulle säga nej, jag vill inte klappa din hund. Va? Det är jättelikt svenska. Nej, jag vill han inte klappa din Susie. Va? Nej, jag vill han inte klappa din Susie, verkligen. Vi testar något annat, det måste bli något fel. Ja, det är från litauiska till finska. Ännu konstigare. Till svenska. Okej, då tar jag något annat då. Har ni någon rolig festival i sommar? Det blir bara på svenska. Det är väl inte samma språk? Nej. Ska jag kolla om jag tar något annat då? Då tar jag lettiska. Jo, jag skriver på svenska. Gud, jag är så otroligt dum. Jag måste byta. Så. Nu. Sorry. My mistake. Jag gjorde från lettiska till svenska och så skrev jag på svenska som en idé. Okej, har ni någon rolig festival i sommar? Vai sovasar jums ir jaut Svetki. Svetki? Är det sommar? Kan jag måste höra, jag vet inte hur lettiska låter. Jag har ju bytt till lettiska nu. Ska vi höra? Nej, det där kan inte vara rätt. Det lät bara som en dataröst. Det låter som ett vikingaspråk typ. Då har jag fått veta det. Ja, det var väl intressant. Jag tror också i det här så kan man hitta släktingar. Jag fick något mail om det. Ja, man kan trycka här på DNA-matchningar så kan jag se massa. Här hittar jag min mamma, vi delar 50% DNA. Jag hittar min pappa, vi delar 49,9%. Jag hittar min syster Sofie, vi delar bara 39,4%. Det var ändå ganska lite. Undrar om jag kan gå in på henne och se. Nej, jag tänkte att jag skulle kunna gå in på henne och se hur många procent hon var, för jag blir nyfiken. Men jag kan i alla fall hitta min familj här, men om jag scrollar ner lite till. Morfar hittar jag. Jag hittar en släkting här som jag har delat 6,6% med. Så får se man länder. Än så länge är det bara Sverige. Här är en i Norge. Ingun Remlo, som jag har 0,9% med. Kul! Det här är ju jättebra sätt att komma i kontakt med släktingar. USA. %. Brylling. John. Storbritannien. Leslie Anne McIntosh. 0,6%. Så sjukt att jag kan ha varit liksom i London och gått förbi en släkting utan att veta. Men vad är släkting egentligen? Det är ju egentligen ingen så här värsta grejen att man har blodsband. Men på något sätt så är ju vi människor som är intresserade av det. Det är ju såhär att känna liksom samhörighet. Sen är det också häftigt att känna såhär, ja, jag har en släkting som jag i USA här, som är 80 år, som heter Joan C. Paso, som liksom har lite av mig i sig. Det är häftigt, man känner sig närmare människor kanske, och att man fattar att så här, folk i andra länder också är nära en. Ja, men det här var faktiskt jättespännande att få veta. Ja, det är verkligen någonting som jag rekommenderar att göra. Jag tyckte att det var kul och jag tror att man kan få fram saker som man inte visste, eller tror, jag vet. Jag visste inte att jag hade finskt i mig. Så det känns kul. Och baltiskt, nu vet jag inte vilket land baltiskt land det var då, men något av de där tre. Men ja,
Det var ändå ganska mycket, så 10% dit och sådär. Som sagt, vill ni göra det här så finns det en länk här nere som ni kan trycka på och beställa. Jag tror att jag gjorde det, beställde för mellan 500 och 1000 kronor. Man kunde beställa, då när jag beställde kunde man beställa två för 1000 kronor. Så det är ungefär där det ligger. Gilla jättegärna det här om ni gillade det. Kommentera gärna om min dialekt var bra på finska, ni som vet. Och lettiska var det, va? Jag testade det. Det var jättekonstig dialekt, tyckte jag. Eller jag visste inte, det lät som något vikingaspråk som sagt. Och glöm inte att prenumerera, jag älskar att vi växer så fort nu. Jag älskar er, tack för att ni finns.